Sixten, går det bra för dig? Får inte du upp den där? Nej, det går inget bra. Får inte upp den där. Du vill verkligen ha din godis, eller hur? Du måste ju få upp den där. Det går verkligen inget bra. Nej, jag får klippa ihop det sen. Sixten, nu får du lite hjälp av mig. Men jag får låna den där. Ska jag försöka öppna den lite? Så. Så det där är den enda hjälpen du får. Shit, vad blått det ser ut. Men gud. Sixten, du är blå. Men bort. Så, se det. Kom igen, Sixten. Men hallå, ge mig den bara. Ta den härifrån. Snille. Här. Får du upp den här nu eller? Nej, jag tror inte. Okej, nu. Oj, jag öppnat den lite på båda sidorna. Nu borde det säga att fötten. Du är mest fokuserad på kameran, gubben. Nej, gubben, det är den här. Hallå, men hallå. Nej, du tar min kamera. Eller min mobil. Okej. Kan du försöka att... Snille. Svartaste hunden i kvarteret 2016. Kappet, tror jag. Alltså, det här går inget bra för dig. Men för guds skull. Kan du inte få ut den nu då? Gubben, det är inte min. Okej, du vill ta en selfie. Okej. Här, gubben. Godis. Det är godis i den där. Ja, men kom igen. Du måste ha svart att se oss. Alltså smartaste hunden i kvarteret 2016. Han får inte se upp den. Ena sidan är öppen. Ja, men du vet... Nej. Ännu kort. Men jag tror den har fastnat på ena sidan. Men ja, det är mer att jag ska lägga det på YouTube. Nu är pappa som kommer. Jag har köpt fel det. Nej, men hello! Nu vill inte han ha sig godis längre. Åh, det där nu. Okej, men ska du göra sådär pappa, så tänker jag, va? Är det någon på jobbet imorgon? Nej, försök få ut den då. Nu borde jag kunna få ut den, va? Åh, nu kan du, åh, du fick ut den! Han fick ut den! Nej, han fick ut den! Det där var väl gott, va? Ja, det blev jättegott. Tack för allt. Hej då. Det är Sixten. Varsågod.